Mitt namn är Koshi. Jag är musiker och jag är från Stockholm, Rågsved. Som sagt, jag är musiker, jag har gjort musik länge. Jag har gjort musik i ungefär typ 10 år. Men jag har bara släppt en låt. Det kanske låter lite konstigt när man hör det så där i början. Men det finns en anledning bakom det och det är det ni ska få veta idag. Så mitt första släpp i alla fall heter Medicinen. Det kanske är det ni, några av er känner igen mig för och har hört. Det var ett ganska lyckat släpp sådär, för det var en debutsingel och så. Och det är en låt jag släppte nu i april 2020, för några månader sedan. Den låten handlar mycket om det jag har sett alla de här 10 åren innan, du vet. Och den energin jag vill komma in med i gamet. Och det är mycket så här frustration. Vissa ser det som en disslåt till många, men det är inte det. Utan det är bara för att säga till folk, liksom, typ, jag är här, jag är här för att stanna. Jag har alltid varit här och jag har studerat allting. Och nu vill jag berätta vem jag är. Så det är en ganska hård låt. Det är mycket attityd. Om man har känsliga öron, man ska inte lyssna på den. Men jag var tvungen att komma in med den energin, du vet. För att det är en energi som har byggts upp inom mig i 10 år. När man har varit här hela tiden och krigat och försökt komma ut som artist. Men saker och ting har kommit i vägen. Och därför kom jag ut så hårt med den låten. Och nu nästa låt, Höghus. Det kommer vara mer en personlig låt. Nu kommer folk få veta varför jag kom ut så hårt med medicinen och varför jag sa de sakerna jag sa. Och vem jag är. Vem är Koshi egentligen? Vad har han sett i livet? Hur har hans liv varit? Vart är han ifrån? Allt det här. Så det är det ni ska få veta nu i nästa släpp, Höghus, som kommer komma den 17 juli. Du är uppvuxen i Rågsved och det är den trakten som har format dig till den personen du är idag. Och den har format din musik och är en del av din musik du gör just nu. Exakt, och det är det jag kommer ta upp i, du vet, det här släppet Höghus. Du vet, min historia, vem jag är, du vet, vad jag har sett. Och du vet, jag känner inte att jag är som alla andra. Jag har alltid känt det någonstans i mitt liv. Det är inte jag som har valt att bli så, det är så det har blivit, du vet. Man kan bara vara den man är. Och du vet, jag vill vara mig själv och berätta vem jag är helt enkelt. Och det är därför också jag kände en viss frustration med förra släppet, medicinen. För att jag har alltid varit här, jag har alltid varit mig själv. Men jag har inte riktigt blivit lyssnad på tills nu. Och jag blev tvungen att berätta de sakerna jag gjorde på det sättet. För att det har hänt mycket under de här 10 åren i mitt liv, genom musiken. Många saker som jag nu kommer bära med mig och berätta i, till exempel i Höghus. Och i Höghus, det är en låt som berättar som sagt om Rågsved, vad jag har sett här, vart jag är uppväxt. Jag berättar typ det jag har gjort i de här gatorna, hur det är att bo här. Saker som har hänt mig, folk runt om mig, mina vänner. Många är inte kvar här idag. Och det kunde varit så för mig också. Jag kunde också hamna till den positionen, den sitsen. Om inte jag valde en annan väg. Du vet, när jag tittar tillbaka på mitt liv, du vet, det har varit lite knas från början. Men jag vände på knaset och gjorde det till någonting bra. Men när man är ung, du vet, man är vilsen. Man kan söka sig till fel vägar när man kommer från en sån bakgrund och när det är så. Och för mig det var samma sak, du vet. När jag var ung, det var många saker man gjorde där det var små detaljer som avgjorde från att man kunde hamna någon helt annanstans. Och det var en specifik händelse som hände för ganska länge sedan. Som egentligen, alltså då när det hände, jag tänkte inte på det så mycket. Det påverkade mig mycket, men jag tänkte att det är vanligt. Det är sånt som ska hända. Men nu när jag tittar tillbaka på det, beroende på hur jag hanterade den situationen och på det sättet jag hanterade den situationen, den gör att jag är här idag och att jag är den jag är idag. Och det var bara en vanlig dag. Jag kommer inte ihåg vad det var för dag, men jag ska vara ärlig, om det var en helg eller whatever. Men man var ute bara med vänner och sådär och softade ute. Och bara en vanlig kväll när jag är ute med vänner, vi var någonstans, vi var i grannområdet här bredvid. Så du vet, ur någonting litet uppstår en situation. Man tittar på varandra, sen blir det något tjafs, du vet. Egentligen hade man inte gjort någonting fel, förstår du? Man var bara på fel plats vid fel tillfälle. Och det är fel grabbar man springer på, lite äldre. Du vet, folk som då, man fick höra i alla fall, var ganska, vad ska man säga, farliga, du vet, så här, styrde stället och så vidare. Och det slutade med att vi hamnade i bråk, du vet. Och vi är bara 2 pers. Och de kanske är 6-7 personer, jag vet inte exakt hur många. Och just den kvällen, det slutade med att jag blev påhoppad och sådär. Och jumpad, som man säger, och typ misshandlad. Och robbad och allt det där. Och det som gjorde mest ont då, du vet, så här, det gjorde inte så ont att så här, alltså slagen och så, det var mer att man skämdes. Man skämdes väldigt mycket, för man vet att alla kommer få veta det här. De kommer veta att han fick stryk och sådär. Så man hade mycket skam inombords, du vet, en stolthet, du vet, den tillät inte en att,
att det skulle vara så. Så man gick runt på den tiden och ville hämnas och man mådde fett keft, du vet, över den saken. Och det gick typ i vågor. Det började med att man kanske var lite rädd, bara, vad hände? Till att man blev fett arg och bara, jag ska knulla dem, jag ska döda dem. Ursäkta mitt språk, men det var så man tänkte. Man ville hämnas, som sagt. Och sen till slut, det går nästan till dig själv. Det bara, jag är ingenting, jag är fett värdelös. Vad jag är med mitt liv, jag har ingen plan. Du börjar kolla på dig själv. Och jag bestämde mig där i alla fall. Att den bästa hämnden, det är att bli den bästa jag kan vara. Och jag var inte det. Jag var inte det. Det hade inte hjälpt någonting om jag hämnades. Jag var inte den bästa jag kunde vara. Vad gjorde jag i livet? Vad gjorde jag som var så bra? Jag gjorde ingenting. Jag bara... Det är inte mitt fel, men jag menar, jag hade ingen framtidsvisioner. Jag lät mig bli uppslukad av mitt område. Jag tänkte, det är så det är när man bor här. Framtiden, det kommer sen. Vi får se vad som händer. Ingen plan. Jag tänkte inte på familj. Mina föräldrar som har kämpat hela tiden. Ge tillbaka till dem. Ge dem ett bra liv. Jag sket i allt. Och jag istället bestämde mig för att ändra på mig själv en dag i taget. Och sen den dagen jag har sagt till mig själv att jag kommer aldrig vara beroende av någon. Jag kommer aldrig låta någon trampa på mig eller, du vet, trycka ner mig. Och det har aldrig hänt sen dess. Sen dess mitt liv har bara gått upp. Det har varit mycket knas på vägen, men redan där bestämde jag mig för att ändra på det. Och det var då jag tog tag i musiken och du vet, saker och ting började hända. Mitt liv, min attityd ändrades, mitt liv, jag fick se många saker, du vet, så här, jobb, whatever, du vet, livet ändrades. Men man har aldrig glömt var man kommer ifrån, och det är det höghus handlar om. Att jag kommer aldrig glömma vad jag har sett och var jag kommer ifrån, även om jag har ändrats mycket. Även till och med området har ändrats. När jag går förbi centrum, det är inte samma grabbar, det är inte de grabbarna som står där som hoppade på mig. De grabbarna, jag vet inte, jag skulle chansa på, kanske inte lever eller sitter inne, för de tog en annan väg. Och det kunde varit jag. Men de är inte kvar där. Nu är det andra grabbar. Men det är samma mentalitet. Det är inte samma typ av exakt grabbar. De grabbarna som står där, det är en yngre generation. Men det är samma mentalitet. Och jag står här utanför och jag ser hela mönstret. Hur allting bara fortsätter. Så nu jag vill berätta min historia. Jag vill prata om de här grejerna för att förändra oss. Förstår du? Och att vi ska få en bättre framtid, du vet. Och att jag ska visa en annan sida av förorten. För det finns fler sidor än vad ni vet. Och det är därför jag berättar den här historien. För att jag vill att folk ska veta att så här... Man ska inte djupt, du vet, om någonting dåligt händer. För att hela min karriär, hela mitt liv är ett kvitto på det. Att man inte ska djupt. När ni lyssnar på Koshin, ni ska veta att du ger inte upp, det är mitt budskap. För jag är ett kvitto på att inte djupt. Jag skulle kunna ge upp 150 gånger på vägen hit. Jag är inte en 15-årig kille som, kolla, han är den nya nästa talangen. Det där tåget, det har passerat för mig för länge sedan. Men jag är något annat. Jag är unik i min position för att ingen här i gamet kan se det jag ser. Att vara en person som har varit här länge, folk har skitit i det, men du ger inte upp. Och till slut du lyckas, förstår du? Och den historien är ett kvitto på det, hur jag tog någonting dåligt och vände på det. Och det är det jag vill bevisa med låten Höghus. Att man inte ska ge upp. Vi från förorten, vi ska inte, det är det som är att vara från förorten. Inte en viss klädstil eller, förstår du, såna här grejer. Det där ändras. Nu är det inne med Becknerväska, för 10 år sedan det var något annat. Det kommer ändras hela tiden. Men det som är kvar, alla, bland de här höghusen, det är mentaliteten. Om ni vill följa med musik, så heter jag Koshi på alla plattformar. På Instagram 1.Koshi, Spotify Koshi, YouTube Koshi, överallt. Ni hittar mig överallt under namnet Koshi. Och jag är även med i lite andra projekt också, för att jag är inte bara en vanlig artist som rappar och taggar från studion. Jag redigerar mina egna videos, jag mixar min egna musik, många många saker. Så jag är involverad i många andra projekt med andra artister också. Och ni kommer få se 2020 att jag samarbetar med lite mer andra artister, kanske lite större namn också. Men just nu är fokuset på mig, för jag vill lägga mitt sound och visa vem jag är som artist, mitt varumärke. Så följ min historia som sagt och min musik på de plattformarna jag sa, så kommer ni få höra allting. Glöm inte såklart att prenumerera på Stockholm Live.